Grabbar. Thank you.
från Emil Ramark och assisten kom från nummer 26, Dennis Omtön. Helt korrekt, fast precis tvärsom. Thank you.
B2 på tavlan och vi är klara att starta period 2. Thank you.
Four to a left. Thank you.
Bägge lagen fullt dåliga. Av nummer 13 Pontus Falk och passningen den kommer ifrån Jimai Dambas Nissen. Thank you.
Bra, Olle! Du är 7-4. Målet görs av nummer 26. Dennis Ahlström. Pass kommer från Emil Kranberg och från nummer 12, Olle Sande. Nummer 89 i Ludvika utvisas 5 minuter för holding. Yeah.
Ludvika Fruntalet. Yeah.
Nummer 16, Hugo Jessin, som sitter her.